Nu har ni inte zappat över ett annat program. Det är fortfarande Golfresan ni tittar på. Jag heter Malin Söderström och jag är Golfresans egna kock och även en helt nykläckt golfare. Jag är ute på Gripsholms värdshus och här är det så härligt för man bor mitt i samhället samtidigt som man kan ta bagen i vaxen och gå rakt ut på golfbanan. Det är så nära allting. Här håller även kocklandslaget till när de håller på att träna inför tävlingar. Och nere i köket så tror jag att jag har en av mina kollegor, nämligen Magnus Johansson. Hallå Magnus. Ja, ah, Malin. Du, jag tycker att vi ska ut och spela lite golf. Det är sant. Ja, du ska ju faktiskt 3 gånger bättre än mig på pappret. Ja, Magnus har lite mer än jag att leva upp till med sina 12,6 i handicap. Själv har precis kommit ner på 36, så vi får väl se hur det går idag. Men det känns som att det är absolut årets sista tur. Golftur alltså. Mm. Nästa helg, ja, kanske. Kanske nästa helg, ja. Men det är härligt med sån här sol. Annars kommer det inte ut så mycket tycker jag på hösten. Det var nära! Gripsholms golfklubb är en blandad skogs- och parkbana med par 73. Den har ganska breda fairways och som höghandikappare tycker jag det är skönt att banan är så öppen för då är det lätt att hitta bollen. Men det finns en del utmaningar i form av lurigt placerade bunkrar och så det fruktade vattenhindret Kungsdiket att se upp för. Men. Tur för Magnus att det är lite fruset. Den friska luften idag är ingen slump. Säsongen är nämligen ovanligt lång här. Banan stänger sent på hösten och öppnar redan i april varje år. 2004, dessutom ett helt nytt klubbhus. Okej, kom ihåg att det är banans svåraste hål nu, Magnus. Du skjuter ihjäl mig! Yes! Ah. Vet du vad Magnus, nej. Jag brukar alltid gå in på Grafikens hus när man är i fred. Hänger du med? Ja, jag är ledsen. Jag har ju massor att göra i köket. Jag går upp. Jag kommer snart. Ja. Hej då! Grafikens hus är både ett museum och ett centrum för konstnärer som får komma hit och jobba. Jag tycker verkligen att det är en härlig konstform, för det är en stor variation på vad som går att göra. Här är ständigt olika utställningar på gång. Den här med Bellman-motiv av Peter Dahl pågår under hela vintern. Och Bellman var förresten en flitig gäst nere på värdshuset när det begav sig. Mariefred ligger ungefär 3/4 från Stockholm vid Mälarens södra strand. Staden är givetvis mest känd för Gripsholms slott med dess långa historia. Men stans mysiga centrum är värt ett besök i sig. Fast nu är det dags att se vad landslagsköket går för. Du har missat något, Magnus. Det var en jättefin utställning. Var det? Oh. Jag fixar lite varm choklad till dig. Härligt! Konjaken får du fixa själv om du vill ha, men skål. Tack för en trevlig runda. Mm, gott. Mm. Och sen har jag värmande tagit fram lite grejer här faktiskt till oss. Ja. Som vi ska laga lite mat med, va? Ja. Jag tänkte jag skulle göra risotto, hade jag tänkt. Ja, vad härligt. Jag ska göra en liten äppeldessert med lite grisella till och sådär. Är du hungrig, Magnus? Jag äter äpple. När man inte har buljongen kokande, då kommer riset aldrig bli riktigt mjukt. Okej. Okay. Man har råhet kvar, det är därför buljongen är viktigt att den kokar hela tiden. Jag går in med äpplena. Vi håller ju inte bara på med träning här på Gripsholms värdshus, utan vi har ju matlagningskurser också. Jag är färdig, Malin. Du är färdig. Men jag är nästan färdig. Jag smakar av dig. Det bästa med att laga mat är att man får smaka hela tiden. Det är en härlig avslutning. Ja, trevligt. Men vi kan väl tacka för att du kom hit, Malin. Ja, men vad ska vi gå med dig i köket, ja, Magnus? Och vi har gjort risotto och vi har gjort en enkel äppeldessert. Och recepten hittar ni såklart på tv4.se. Det är alltså här på värdshuset som konditor Magnus och resten av kocklandslaget lägger grunden till sina framgångar ut i den gastronomiska världen.
Leder det hela, ja det gör Gert Klötzke som dyker upp när man minst anar det. Och jag hoppas att han hade gillat min risotto. Vi sitter här och avrundar i Smockska rummet och det är uppkallat efter den första krögaren på Gripsholm. Och det är faktiskt 400 år sedan, så finns mycket historia här. Och här är nuvarande krögaren. Hallå Gert! Välkomna! Tackar, tackar! Välkommen. Har du haft en bra dag i köket? Ja, fast vi var golfbanan först. Det var golfbanan ja, först. Sen köket. Vilket kök! Men ja, men hur gick det på golfbanan? Måste vi gå in på det eller? Nej, jag är väldigt nyfiken. Jag tycker jag innan vi återbryter. Green fee på Gripsholms GK kostar från 350 kronor. Och matlagningskurser anordnas för grupper från 10 personer och kostar från 1 200 kronor.